Men Maria, ja. Alltså du blev ju liksom Sveriges kvinna efter att du var med i Svenska Horrorfruar. Alla älskar ju dig. Tack så jättemycket. Så är det ju. Men varför tror du själv att du blev en så himla stor tv-personlighet? Bianca, jag ska säga en sak till dig. När jag och mamma satt i taxin här på väg så tänkte jag... Oh, nej. Oh. Nej. Skulle inte ha sagt ditt namn, mamma. Så tänkte jag så här... Vad fan är jag? Så tänkte jag, nej, när jag själv hör namnet Maria Montazami så tänker jag, wow, vilken cool människa. Men jag är liksom bara jag. Nej, men Maria... Ja, jag är jättemässig. Men det kanske är... Du börjar svettas också. Finns det papper? Finns det en sån, kanske? En fan? Yes, eller någonting, för nu börjar gråta och svetta. En servett kanske? Ja, vad som helst. Har du någon servett? Yes. Ja, det har jag. Du kan ropa på Oskar, han kommer med allt. Johan, vem? Gud, vad jobbigt. Ja, men such a loser. Ja, nej, men jag tänkte så här, vad fan. Maria, du är ju bara du, mesig, lång, klumpig. Men det är namnet som jag tycker är jag. Ja. Så det, jag kan liksom inte fatta hur. Men det är också, du bor ju i USA. Det kanske är svårt för att relatera till dagligen att du är så otroligt folkkär. Och att alla legit älskar dig. Mm. Och det är så himla snällt, för jag älskar alla tillbaka. Men har du kollat på Svenska Hollywoodfruar? Jag var jättefan. Ja. Alltså, det var ju fantastiskt. Jag minns att du hade en hund som hade kräkts upp två Victoria's Secret-trosor. Ja, det stämmer. Det är sådana som bara sitter i bakhuvudet med mig. Det var en sån här, nu har den kräkts upp mina båda Victoria's Secret-trosor. Ja, faktiskt. Och hon var inte äcklig på något sätt. Nej, det var ju noll äcklig. Det var ganska... Eller mina trosor. Ja. Sparade du trosorna? Nej, Nej, du har ju varit i magen. Ja. Men du har ju precis kommit hem från att spela in Över Atlanten. Ja, nu har jag helt plötsligt blivit en sån där äventyrare, ja. Jättemodig. Ja. Och det känns faktiskt ganska bra, för att bara vara en Hollywoodfru och sitta här och gråta och vara med sig. Jag kan faktiskt annat med. Ja. Och jag kan även segla nu. Ja, för det här sänds ju höst. Mm. Så vi kommer inte kunna se det förrän i höst. Men är du seglarvan? Ja, men jag var värst på att styra. Okej. Okay. Så man märkte när jag körde för att få allt. För att rodret är ju lika stort som det här bordet. Så man ska liksom bara lätt så här finger. Maria, lite fingerlätt. Men när man väl kommer åt ett håll och får panik. Då gör man ju så här och åker dit. Och det, nej. Ja, ja. För det är en väldigt stor båt, tänker jag. Ja, 70 feet. Uff. Om du vet hur lång det är. Så det är åt tre master. Ja. Ja, så det är jättestort. Men var du rädd? Ja, jag och Julia var rädd två gånger för då var det storm. Ja. Och sen låg en i mitt gäng. Han var sjuk och så skulle jag vinka till honom och så trillade jag och slog mig jättehårt. Nej. Så nu tänkte jag bara visa att jag har ett jätteäckligt ärr. Nej, men oj, du fick stygn. Ja, och fick sy och greja. Du skulle bara hälsa på honom liksom. Ja. Ja, jag vet att jag går och vinkar och så mesig. Men jag har i alla fall tatuerat mig. Du har tatuerat din grej? Första tatuering, ett ankare. Ja. Fint! Nog om det, ja. Så det var ändå ett fint minne. Men för jag hörde att ni var 11 killar och två tjejer, du och Julia. Kunde inte bli bättre. Jag har nu... Förlåt om jag avbryter. Nej, kör. Men jag ska bara säga att jag älskar svenska män. De är så jäkla snälla, ja. Uppfostrade, ja. Duktiga... Roliga. Ja. Känner du igen dig med svenska? Jag bara äntligen någonting. Är det något jag glömde? Nej, men jag vill säga att vi har fått ganska mycket spö här hemma i Sverige de senaste åren, så det här känns skitmysigt. Ja, ni är helt otroliga. Men Maria, du har ju bott i USA i över 36 år. Ja. Vad är den största skillnaden, tycker du, på amerikaner och jag höll på att säga svenskianer, men svenskar? Svenskianer. Det är ganska stor skillnad faktiskt. Kvinnorna i USA är väldigt högljudda, vilket jag avskyr. Okay. Högljudda människor som skriker och du vet, håller på hela tiden. Vart gör de det? Överallt. Jaha. Jag fick precis säga åt en tant när jag var åt lunch med min syster. Ja. För hon är flygvärdinna och hon kommer till USA, eller till mig. Och så skulle vi gå ut och äta och så sitter en jäkla dam och skriker och pratar och skrattar. Så jag gick upp till henne och sa,
håll käften. Ja. Ja. Det här kunde man inte tro. Nej, jag vet. Men det är vissa saker jag tycker att man faktiskt får ha lite stil. Lite stil? Ja. Så man får inte prata med, alltså, prata med högtalaren? No. Nej, jag skulle aldrig kunna bo i Sverige. Nej. Jag har hört att de pratar på tåg. Ja. Du vet, bryr sig inte. Nej. Sånt, det är inte min stil. Men vad tycker Cameron om svenskar? Han tycker de älskar dem. Ja. Ja. Men tycker du vackra, snälla, schyssta. Mysigt. Precis som jag. Alltså inte som jag som person, men som jag tycker. Men du, jag älskade det där med högljudda. När är du själv högljudd då? Jag är inte i sängen i alla fall, för det här är jag... Där är jag som en tyst liten mus. Är du? Nej. Nej. Ja, men det blir efter 36 år så... Eller, vad säger jag, du? Jag vet inte. Ja. Du bromt in mig i det här. Ja, nej. Förlåt. Men du är högljudd i sängen. Du var? Var. Inte nu? Ja, inte efter 36 år. Jag menar, det blir ett annat sätt man håller på. Ja, ja. Ja. Just det. It changes. Ja. Vad heter det? Det förändras. Det förändras. Ja. Ja. Nej, men jag är kanske högljudd någon gång. Eller om det är någon som gör någonting. När du säger shut up. Yes. Yeah. Eller säger du shut up? Nej, jag sa shut up. Shut up. Idiot. Idiot. Ja. Och igår, bara säga en sak till. För det kan... Så igår när jag och mamma satt i baren på hotellet så var det en man som satt och åt chips eller vad fasken åt så jäkla snabbt. Mm. Och vad hör jag? Slick, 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 slick. Låg så här långt in i munnen. Och jag tänkte, gud vad äckligt, så mamma, gör han det en gång till? Och det gjorde han. Och då sa jag, excuse me, can you please use your napkin instead of going like this? It's so disgusting. Och han bara, well, that's up to me, right? Och jag tänkte, men han gjorde inte det sen igen. Så, men jag... så modig är jag, fast ändå är jag så blyg och mesig. Så jag tycker det är jätteviktigt att vara en... bete dig som folk. Ja. Jag måste nog lära mig lite av det. För jag är ju en sån. Jag slickar på fingrarna. Nej. Och jag är lite högljudd. Ja, men det är ju din personlighet. Också. Jag skulle nog inte säga till dig. Inte? Nej. Hade du inte vågat? Jo, det hade jag. Ja. För jag skulle säga till dig, ja, det att du rullar tummarna. Visste du det? Att jag sitter så här? Ja. För det är jättefarbroraktigt. Ja. Ja, det gjorde det. Hoppas att ni tyckte om klippet. Vill ni se hela avsnittet, då klickar ni här. Så kommer ni in till Discover Plus, där vi bjuder på tårar, skratt, hemligheter. Vad vet jag? In och titta.